Nu har det gått en vecka sedan 1 december. Du har inte vunnit något mina Sverigedotter. Jag hoppas att du gjort det. Du ska vinst på vad fjärde chansens låt, sägs det. Ja, ja. Men det är en ny dag, 8 december, och nu är det dags att skrapa Sverigedotter igen. Vi får se vad vi kan få i dagens lucka. Börjar med 25 kronor. Det är bra slant, det fall. Nästa är 200. Vidare till 1 miljon. Då har vi 2 rader kvar. 25 kronor. Då har vi 2 av nu redan. Det är bra det. En 500-ring. Ja. Inte illa det heller. En 500-ring till. Nu har vi 2 på 500 också. Vi har sista raden extra utan kvar. 100 kronor. Det har vi ingen dubblett av. 100. Det har vi inte heller någon dubblett av. Nu börjar det bli nervöst. Jag har flera vinstchanser. 1 miljon. Det har jag också dubbla av. Jag har dubbelt av allt utom 200-ringen. Vi har extra vinstchanser kvar att skapa. Och nu visar 25 kronor! 25, 25, 25! 25 kronor har jag vunnit! Min första vinst på Sverigedotter. Den här julkalendern som jag har på YouTube och lite andra sidor. Ja, 25 kronor. 8 gången blev vinsten. Och det blev 25 kronor. Imorgon är en ny dag och då har en ny Sverigedotter att skrapa. Och då får vi se om jag vinner 9 december också.